politik har genom åren karakteriserats av kravlöshet. Vi har inte utgått från vilken typ av invandring vi behöver, utan vi har tagit emot enorma mängder invandrare som många av dem, alltför många, omedelbart hamnat i arbetslöshet och utanförskap, som bosatt sig i segregerade områden och bildat etniska enklaver inom vårt lands gränser, vilket i sin tur har ökat risken för gängbildningar, kriminalitet och annat samhällsdestruktivt leverne. Det här har också orsakat oss stora ekonomiska förluster. All samlad expertis som har försökt beräkna de samhällsekonomiska effekterna av den svenska massinvandringspolitiken har kommit fram till att Sverige förlorar ekonomiskt på denna politik. Professor Bo Södersten, professor Jan Ekberg, professor Kjetil Storesletten, universitetslektor Lars Jansson med flera. Alla har de räknat på olika sätt, alla har de kommit fram till olika summor, men alla har de varit rörande överens att Sverige förlorar ekonomiskt på massinvandringspolitiken. Massinvandringsförespråkarna brukar hävda att den demografiska utvecklingen kräver ständigt ökad invandring. Men även detta motsägs av expertisen. Jan Tullberg, som är docent i företagsekonomi vid Handelshögskolan i Stockholm, har i Ekonomisk debatt nummer 1 2011 skrivit en artikel om invandringen och den svenska ekonomin där han drar slutsatsen att, citat, trots många optimistiska prognoser om starkt ökande efterfrågan på arbetskraft har Sverige haft stora problem med öppen och dold arbetslöshet under 2 decennier. Att en massinvandring under denna tid kraftigt förvärrat situationen är uppenbart, men märkligt nog opassande att notera, slutcitat. Allt fiasko, så ska det ändå drivas igenom. Helt och hållet på grund av att vi har 7 riksdagspartier som vägrar ta till sig fakta. Herr talman, jag inledde med att påpeka att även många andra västeuropeiska länder har fört en ansvarslös invandringspolitik. Men skillnaden mellan Sverige och övriga Västeuropa det är att i praktiskt taget alla andra länder börjar ledande politiker inse sitt misstag. Inte nog med att invandringskritiska partier tagit sig in i den ena parlamentariska församlingen efter den andra, utan ledande politiker i de gamla etablerade partierna har också börjat svänga i frågan om massinvandring och mångkultur. Tysklands förbundskansler Angela Merkel sa i oktober 2010 att försöket att skapa ett multikulturellt samhälle i Tyskland har misslyckats. Frankrikes president Nicolas Sarkozy har gjort många insiktsfulla uttalanden genom åren och senast i mars i år sa han att han vill minska invandringen. I Storbritannien har såväl konservativa som socialdemokratiska ministrar uttalat sig i liknande ordalag. Den nuvarande premiärministern David Cameron har sagt att multikulturalismen är ett misslyckande, att invandringspolitiken måste förändras så att den inte förblir en börda för skattebetalarna och att han vill sänka nettoinvandringen kraftigt. Hollands premiärminister likaså. Asylpolitiken ska bli mer selektiv och mer restriktiv, sa han i september 2011. Och i Danmark så verkar inte heller den socialdemokratiska regeringen vara alltför ivrig att gå tillbaka till den ansvarslösa invandringspolitik som fördes innan den förra regeringen med stöd av Dansk Folkeparti lyckades hålla antalet kostsamma invandrare på ett minimum och istället fokusera på vilka invandrare som kan tänkas vara till nytta för samhället. Så herr talman, hur kommer det sig då att vi i Sverige ligger så långt efter resten av världen i den politiska utvecklingen? När ledande politiker i land efter land visar prov på insikten att massinvandringen är skadlig för samhället, att massinvandringen är ekonomiskt betungande för skattebetalarna, att det mångkulturella samhällsexperimentet är det största misslyckade experimentet sedan kommunismen, så vägrar svenska politiker ta till sig fakta. Svenska politiker vägrar ta till sig att rapport efter rapport, utredning efter utredning, doktorsavhandling efter doktorsavhandling visar entydigt att Sverige förlorar på massinvandringen och att invandring aldrig kan lösa de demografiska utmaningar som vi eventuellt står inför. Varför vägrar just svenska politiker att inse detta? Ja, svaret står nog delvis att finna i det betänkande som vi nu debatterar. Därför att där behandlas bland annat en motion som jag själv har skrivit i samarbete med Erik Almqvist. Idén till motion kom av att den danska regeringen för inte så länge sedan gjorde en ganska ambitiös utredning av invandringens ekonomiska konsekvenser för det danska samhället. Och när Sverigedemokraterna ville göra samma utredning här i Sverige, översatt till svenska förhållanden, då visade det sig att en del av den statistik som krävs för att göra erforderliga beräkningar, den saknas, därför att sån statistik förs inte i Sverige.
Det handlar om statistik över hur nyttjandet av välfärdssektorn fördelas mellan inrikes respektive utrikes födda, till exempel. Därför föreslog vi sverigedemokrater att all sådan statistik måste börja föras så att korrekta beräkningar av invandringens konsekvenser kan göras. Men då svarar utskottsmajoriteten, bestående av hela sjuklövern, att man anser att det saknas skäl för att ta fram denna statistik och att, citat, enligt utskottet är det svårt att se på vilket sätt och för vem en sådan statistik skulle vara till nytta. Enligt utskottet är det svårt att se på vilket sätt och för vem en sådan statistik skulle vara till nytta. Fru talman, i Sveriges riksdag har vi alltså 7 partier som inte vill ta reda på fakta, som inte vill veta vad de har ställt till med. De vill inte att svenska väljare ska få veta hur stor vanskötseln med skattemedlen är. Jag hade ärligt talat haft lite respekt för de 7 partierna om de hade vågat stå för vad de gör. Om de hade vågat lägga alla korten på bordet och säga att massinvandringen orsakar oss enorma förluster, men vi tänker driva den politiken i alla fall. För det hade åtminstone varit ärligt. Sjuklöverns nuvarande inställning att köra huvudet i sanden förtjänar ingen som helst respekt överhuvudtaget. Om de hade vågat lägga alla korten på bordet och säga att massinvandringen orsakar oss enorma förluster, men vi tänker driva den politiken i alla fall. För det hade åtminstone varit ärligt. Sjuklöverns nuvarande inställning att köra huvudet i sanden förtjänar ingen som helst respekt överhuvudtaget. Vad vi i Sverige nu behöver är att växla över på ett nytt spår. Vi måste våga växla över på det spår som många andra europeiska länder har slagit in på, så att även Sverige kan följa med i samma utveckling. En utveckling som innebär ett kraftigt minskat flyktingmottagande och en mer restriktiv invandringspolitik. Vad som behövs är också en skärpt lagstiftning när det gäller utvisning av kriminella utlänningar. Dagens lagstiftning är luddig i sina formuleringar. Det står att en utlänning får utvisas efter begånget brott. Vi sverigedemokrater menar att lagstiftningen måste bli tydligare och formuleras så att utvisning blir regel snarare än undantag för kriminella utlänningar. Vid grövre brottslighet ska utvisning vara obligatoriskt med undantag endast för synnerligen starka skäl. För annan brottslighet ska utvisning vara obligatorisk om det rör sig om upprepad brottslighet. Även bedrägerier mot vårt välfärdssystem bör leda till utvisning. Vi bör också ha den inställningen att flyktingar så småningom ska åka hem igen. Som flykting bör man rimligtvis få ett tillfälligt uppehållstillstånd för att därefter, när omständigheterna så tillåter, återvända till sitt hemland. Idag kommer asylsökande hit, får permanent uppehållstillstånd och sen kan de åka tillbaka till sina hemländer på semester. Kan man åka tillbaka till sitt hemland på semester, då kan man också flytta tillbaka till sitt hemland permanent. De som har fått avslag på sin asylansökan ska skickas hem och de som obstruerar gör sig skyldiga till brott. Olovlig vistelse. Och det är rimligt att en person som begår detta brott också ska betraktas som den brottsling han är. Och det bör införas rapporteringsplikt till polisen när en anställd vid en offentlig institution i sin yrkesutövning påträffar en person som den anställde förstår eller borde förstå är en illegal invandrare. Och själva poängen med att göra det svårare att obstruera och försöka lura det svenska samhället är att antalet utlänningar som kommer hit och söker asyl trots att de saknar skyddsbehov kommer att minska som en följd av det. Att svenska politiker tillhörande sjuklövern är mer oförmögna att uträtta vissa saker jämfört med sina kollegor i många andra länder. I Sverige säger man ofta att det går inte att göra någonting åt invandringen. Och så hänvisar man till internationella överenskommelser om mänskliga rättigheter, man hänvisar till EU-regler och annat. Men av någon anledning så lyckas de ledande politikerna i många andra länder tolka dessa internationella överenskommelser på ett mer fördelaktigt sätt för sina länder än vad svenska politiker gör för Sverige. Liberaler har ju alla tider velat ha så öppna samhällen som möjligt. Öppna och välkomnande för de som behöver skydd. Och också öppna för dem som vill arbeta eller studera. Och även öppna för dem som vill bedriva handel och affärer. Och därför uppskattar jag att Alliansens regering har tagit fasta på migrationens möjligheter. För vi har ju ökat de lagliga möjligheterna att komma in i Sverige också för människor som inte är flyktingar, men som har fått ett arbete här till exempel.
Jag fick heller inget svar på frågan hur han har resonerat när han kom fram till att han inte vill att fakta ska komma fram på bordet, att man ska föra den statistik som krävs för att vi ska kunna göra de beräkningar som vi behöver för att kunna bedöma om invandringen är lönsam eller inte. Ulf Nilsson hävdar ju väldigt ofta att den är lönsam, och jag tycker det är ganska oförskämt att göra det när man inte har några som helst belägg för detta. Så att det är väl egentligen bara att konstatera att Ulf Nilsson och hans parti och ja, hela sjuklöven i riksdagen egentligen inte vill att väljarna ska få veta hur mycket av deras skattepengar som går till spillo av den förra politiken. Att multikulturalismen har blivit någon slags religion som dess anhängare tror på blint, och att alla försök att utreda frågan ska undanröjas. Ulf Nilsson företräder ett parti som föraktar kunskap, som sopar fakta under mattan och som vill blunda för verkligheten. Jag tycker inte det är värdigt ett utvecklat land som Sverige. Jag tycker inte det är värdigt en kunskapsnation. Tack.